Lägg av! Jag hoppas ni mår bra, jag mår skitbra. Alltså det är en sån härlig dag, jag började dagen med att sola. Och vet ni vad, jag tänkte så här, nu ska jag spela in en haul. Och jag tänkte så här, ska jag sminka mig, jag orkar inte. Nej, vet ni vad, nej, jag sket ju att sminka mig. Vi är alla lika fina med eller utan smink. Och jag kände inte, alltså jag kände liksom inte att jag behöver ha smink framför kameran. Det är så skönt. Och jag hoppas ni kan känna likadant. Alltså på riktigt, det är så skönt att inte ha smink. Den här haulen som jag kommer göra idag är i samarbete med madlady.se. Så allting som jag visar idag, alltså jag har så snygga outfits. Alla produkter ni ser idag kommer jag länka till i min beskrivning. Så när videon är färdig sen så kan ni bara gå ner och kika. Alltså ni kommer dö, det är så bra grejer, ni kommer dö. Och precis som vanligt så har jag rabattkod till er, Antonia15. Då får ni 15% rabatt på hela sortimentet. Och lyssna noga nu. Och det gäller även på fila och på kappa som annars aldrig inkluderas i rabatterna. Alltså det är så snygga grejer. Det är så snygga grejer. Det är så snygga grejer allihopa. Madlady.se har jag fått in massa nya produkter. Det är accessoarer och massa grejer. Alltså till picknicks, till en massa fina saker till sommaren. Det är massa fina saker om du ska på festival. Så glöm inte gå in och kika. Och som sagt, jag länkar till allting som jag kommer visa idag. Så ni kommer inte behöva oroa er för att inte hitta någonting. För allting kommer finnas i beskrivningen. Jag har ungefär 5 outfits jag kommer visa er idag. Alltså det är liksom saker som jag väntat på så länge. Och nu bara yes! Alltså bland annat den här, kolla här. De har fått in skitsnygga bakväskor. Men jag tänker att vi kör. Jag kommer köra lite catwalk och jag kommer visa allting. Jag kommer berätta och jag kommer prata. Så det är bara för er att fortsätta titta och njuta av den här haulen. Hur cool är inte den här outfiten? Den är faktiskt min favorit. Den är så här. Den är jättebekväm, jätteskön och jättesnygg. Och alltså ser ni den här väskan, alltså jag älskar, jag har en färgklick i min outfit. Så kepsen och väskan matchar varandra så bra. Och det blir liksom som en färgklick över allting och bara. Jag valde de här byxorna för alltså det är deras famous camo byxor. Det finns i 2 olika färger till och alltså hörni på riktigt. De här är så sköna, det känns typ som att jag har mjukisbyxor på mig. Jag kan liksom göra precis vad som helst. Och till de här byxorna så matchar jag tillsammans med det vita kropparlinnet. Det finns i svart och rött också. Och sen till detta så ville jag ha en färgklick. Så jag valde den här röda väskan och den här röda kapseln. Och det är en sån här outfit. Alltså vet, antingen så kan du gå i krogen med det här och bara vara fett snygg och bara oh yeah, look at me, jag är så slay och det här är så bekväm outfit. Eller om du vet, om du ska till affären men din crush kanske är på vägen och du kanske ser en, då vill du ändå vara fett snygg men fett bekväm. Eller om du bara ska till stan. Alltså det är verkligen sån här, ni hör ju hur det låter. Den här outfiten kan man ha precis när man vill. Men hörni, ni har inte sett det bästa. Kolla mina skor. Alltså jag dör. Nej men alltså på riktigt, kolla på det här. Hur fräscht är inte detta? Hur fräscht? Jag gillar den här outfiten så mycket. Så ni ska faktiskt få en catwalk. Nu kör vi. Fått hem 5 stycken skitcoola glasögon. Kolla på de här. Hur coola är inte de här? Precis, alltså till denna outfiten, jag dör. Det här är så snyggt. Det är såna glasögon du ska ha lite så här på nästoppen. Nästippen heter det, på nästippen. Alltså hur snyggt. Här har vi outfit nummer 2 hörni. Jag har behållit samma camobyxor. Jag har tagit på mig en svart kappatröja. Jag har den i storlek S om inte jag är helt fel. Den är skitsnygg och den är skitskön. Det är också en sån här liten slapp ni vet som man bara kan dra på sig. Och så är det skitsnyggt. Och alltså ni kommer dö för de här skorna. Kolla här. Nej men alltså jag tror inte ni förstår. Hur snygga de här skorna är. Jag ser att de glänser. De är så här lackiga typ. Nej men alltså jag dör, de är så snygga. Jag har bytt till en svart väska. Alltså de här väskorna är så himla bra. Ni har säkert sett dem på många ställen. Alltså att det är väldigt populärt nu. Men de är så bra. Alltså du har den här på midjan. Och jag ska visa er ett till sätt hur du kan ha väskan. Ni ser att man behöver inte bara ha väskan på ett sätt. Det är skitsnyggt att ha den så här vid bröstet också. De här väskorna är skitbra. Alltså de rymmer ganska mycket. Och det är 2 fack här inne tror jag. Ja precis.
Alltså jag älskar det här, för jag är ingen sån tjej som orkar ha såhär väskor på krogen och man lägger ifrån sig den, den är så smidig. Man har den på plats, den är här, ingen kan ta den ifrån dig. Alltså de här outfitsen är så sköna, de är så snygga och ni kommer vara jättesnygga det också. Jag bara känner att jag bara ger massa kärlek här, men ni fattar vad jag menar. Till den här outfiten så har jag valt ett par solglasögon också och de är skitsnygga, kolla här. Försök alltid att styla era outfits med en liten färgklick, alltså det gör så himla mycket. Nu har jag ju ganska mycket svart och lite mörkgrönt och sådär. Då är det så snyggt att bara ha, alltså du behöver inte göra värsta grejen, bara ha ett par glasögon i snygg färg, så är du klar. Okej hörni, jag har ett till par glasögon, eller jag har alla glasögon skulle passa i den här outfiten, men jag har ett par till speciella. De är så coola, alltså jag känner mig som Kim Kardashian, kolla här. Jag dör, alltså när jag såg de här på hemsidan, jag bara jag måste ha dem. Först jag var så här, alla har såna, jag bara kommer passa i såna, jag vet inte. För jag har ganska svårt att hitta glasögon, för jag har så smalt och litet huvud. Men alltså på riktigt, jag känner mig så cool, jag känner mig så cool. Glasögon gör så mycket och jag gillar verkligen att de är så här maffiga och stora och bara smäck. Här sitter de. Ser ni den här outfiten? Alltså den är så somrig och så söt. Oh my god. Men det här är också en riktig, ja, alltså Anto outfit. Jag har så många olika stilar så det är helt sjukt. Alltså jag älskar den här kjolen. Den är ganska stretchig och skön är den. Skitsnygg, lite slitningar här fram. Sen har jag matchat det tillsammans med det här skärpet. Och det är ett skärp som man liksom man liksom knäpper det från en, båda ändarna här fram. Och det är en skitsnygg detalj, för då får du liksom två såna här, vad heter det? Ni ser här att det är två såna här skärpknäppen, eller vad kallar man det? Det är en jättesnygg detalj i en sån här outfit. Och sen så har jag matchat det tillsammans med det vita linnet som jag hade innan. Det som ni ser här, om ni ser någonting, det är för att jag har nipple covers under. Det kan vara en smart grej att ha. Eller om ni vill visa era nipples, det kan ni jättegärna göra. Det är också snyggt på vissa outfits och det är inget konstigt med det heller. Men jag känner att jag vill ha nipple covers under och det är bara ett tips. Ett bra tips. Och jag skulle faktiskt kunna tänka mig ha en av de midjeväskorna till också. Om man bara vill liksom få in lite mer street style i detta. Men jag har en skitsnygg, skitsnygg jacka till. Alltså ni kommer dö, kolla här. Ser ni, ser ni, ser ni det här? Alltså jag dör. När jag såg den här på Madeleines hemsida, jag bara jag måste ha den. Alltså den här jeansjackan är så himla cool. Den har utsvängda armar, den är lite så här sliten här ute. Och sen skulle jag väl säga att den är lite så här mellan. Den är inte för lång och den är inte för kort. Alltså den är verkligen perfekt. Och var inte rädda för att blanda jeans med jeans. Jag bara säger, det är skitsnyggt. Den är så himla fin och den är så jäkla cool. Vet ni, jag fick feeling. Vi kör en catwalk. Matcha ett par glasögon och de här kommer sitta som en smäck. Jag ska inte prata mer, kolla här bara. Alltså de här är typ gjorda för den här outfiten, kolla. Ser inte jag somrig ut, den vill bara hänga med mig på en uteservering eller. Okej allihopa, nu var det dags att rocka lite vitt kände jag. Alltså hur cool var inte den här outfiten. Jag har fortfarande samma topp, jag tycker den är så himla enkel att styla till många alltså underdelar. Och eftersom att jag ville liksom visa allting vitt i vitt tillsammans med den gula, så blev det här. Och jag gillade det verkligen, vad tycker ni? Alltså jag önskar att vi typ kunde ha en live och bara prata tillsammans. Så ni bara kunde ställa frågor och så jag kan prata mer på riktigt. Jag tycker verkligen att det här gula, alltså det är så mycket outfiten. Den här väskan, men alltså på riktigt, kolla hur snygg den är. De här rymmer ganska mycket ändå. Jag tycker att vi ska fokusera på byxorna lite. De är ganska höga. Det gillar jag jättemycket, alltså man får en sån snygg form då. Och de har två fickor här bak och sen så är de faktiskt lite slitna i knäna. Ni ser här. I like it. Den här känns riktigt somrigt tillsammans med de vita skorna. Det blir en riktigt så här snygg sommaroutfit. Och det är det jag menar, man kan ha så himla liksom, alltså basic kläder. Har man bara lite färg i så blir det skitbra. Det här är en typisk outfit jag skulle kunna ha. Typ om jag ska till stan, om jag bara ska ut med vänner, alltså om jag ska på uteservering. Det är också en outfit jag kan ha typ överallt, när som helst, vad som helst. För det passar verkligen överallt och det är så himla snyggt. Vi ska få kika lite närmare på byxorna utan magväskan. Ni ser ju, alltså de är superfina, superfina. De är ganska stretch också, alltså kolla här. Det får typ platsen till Anto här inne. Alltså ni måste ta en närmare titt på de här skorna. Ser ni hur fräscha de är?
Hello babies. Alltså, oh, jag vill bara gosa och sova mer. Nej men alltså, de är så snygga, ni ser ju. Det passar ju verkligen till allt. Allt, allt, allt. Alltså, alla ni som tittar på den här videon måste tänka på, vad är hon för människa? Vad tittar vi på ens? Sista outfiten, hörni. Jag har behållit samma vita byxor. Jag har ett par nya glasögon. Jag vet inte om ni ser, men de är liksom lite så här beige, persika färgade här inne. Matchar tillsammans med den här snygga tröjan från Kappa. Det är precis likadan som den svarta. Också så här lite magtröja. Jag, alltså det här är så snyggt, jag älskar ju bland, alltså, åh, det är så mycket jag älskar. Jag vet inte hur jag ska berätta för er, alltså min stil är verkligen huller om buller. Men det är så himla snyggt att blanda, alltså så här ljusa färger. Det är skitsnyggt, eller vad tycker ni? Sen känner jag att man skulle kunna ha den här svarta magväskan till. Gud, så snyggt, kolla, jag dör. Och de vita skorna. Outfit on point. Här har ni den tröjan, alltså den är super, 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 duper snygg. Jag älskar den och den sitter verkligen som en smäck. Och det är så himla fin färg. Det är så sjukt hur glad och exalterad jag kan bli när jag gör såna här videos. För jag tycker det är så himla roligt. Visst är de fina? Ja då. Så hörni, det var allting jag hade att visa från madlily.se. Alltså den här halen, det var faktiskt riktigt. Alltså det var så snygga grejer. Glöm inte min rabattkod Antonia15 för 15% rabatt på hela sortimentet. Och fila och kapp. Ni har tills den 19 på er, alltså nu på lördag. Alla länkar till allting finns i min beskrivning. Tusen, tusen tack för att ni tittade. Ni är verkligen bäst. Puss, puss. Mua!